Då kör vi sista uppgiften. Då tittar jag var någonstans har mina ex. De har det här. Så jag gör mig av med 17 till att börja med. Så det blir minus 17 på båda sidor. Sådär. Kvar här då har jag 3 stycken x med ett minustecken. Det är minustecknet får jag inte glömma. Lika med 5 minus 17. Det blir negativ 12. Sådär. Vi kan ju kontrollera. 5 minus 17. Det är minus 12. Här nu har jag minus 3x del är lika med minus 12. Och då brukar jag göra så att jag tänker att jag flyttar över minus 3x på den sidan blir positivt. Och flyttar över minus 12 på den andra sidan blir det också positivt. Så jag får att 12 är lika med 3x. Byter sida på det alltså. Och så sen så delar jag med 3 där och delar med 3 där så får jag att 4 är lika med x.